white outside. And the night 8 december, andra advent, och dags för ett nytt avsnitt av Advent på glänt. Det här är världens bästa grej. Jag sitter hemma hos mig, har gäster som kommer till studion och vi gör något juligt ihop. Ni är med och tävlar om en julklapp. Och i den här luckan så har vi, drumroll, ett presentkort på 10 000 kronor på Chiquelles hemsida. Alltså 10 000 kronor. Och det ni behöver göra, det är att gå ner till beskrivningen, kolla tävlingsreglerna som jag har skrivit där. Ni hittar även mina favoriter från Chiquelles hemsida, länkade nedan i beskrivningen. Jag bär givetvis en jättemysig jultröja från Chiquelles. Ni vill inte missa den här chansen. Fattar ni hur mycket snyggt? Oh my god, man kan få hem hur mycket snygga grejer som helst för 10 000 kronor. Ja, missa inte det här. Nu tycker jag vi hoppar in rakt in i avsnitt nummer 2. Själv. Men alltså nej, det här är jätteobehagligt att man inte ser ett skit. Kan vi börja med en shot, tack? Nej. Nej. Glad andra advent. Men du, så du lär ju säga till innan vi börjar. Så här börjar man inte en video. Jag är jättenervös. Du tar varm. Ja. Själv, riktigt. Ja. Okay. Det här är Lins första collab. Jag trodde inte att vi skulle börja så här direkt. Varmt välkomna tillbaka till advent på glänt. Mm. Glad andra advent. Yay! Men det känns som att du väntar på liksom, jag väntar tills vi är klar intro. Okej, det här var allt. Vi har idag Linn Ahlborg här hemma i mitt kök. Hon såg att dörren var på glänt, hon tittade in, hon sa tja. Nej, men det här nej, inte det. Nej. Men vi måste börja om. Alltså jag måste ju få vara med. Alltså vadå, jag kan inte bara sitta här. Okej, vänta. Välkomstshot. Är det det du vill? Ja. I så fall gör vi det. Jag kommer fram som en alkoholist. Nej. Vi hoppar rakt in i videon. Nej, det gör vi inte. Jag måste vänta. Får jag ta en minut bara? Vill du ha en kram? Nej, jag är ju svettig. Jag tror du vill ha en kram. Nej, jag vill verkligen inte ha en kram. Jag tror det. Jag gillar inte sånt. Nej, men jag tror att du behöver en. Nej. Ja. Också att du sa att du inte gillar kramar, nu vågar inte jag. Okej. Varmt välkomna tillbaka till advent på glänt. Idag gästas jag av... ingen mindre än Linn Ahlborg. Och det här är alltså Linns oskuld som vi tar. Hon har aldrig någonsin gjort en collab. Nej! Nej! Gud, det ser ut som du hatar mig. Ska vi erkänna att du är nervös så vi bara får det överstökat? Men det är ännu värre att liksom sitta någon bakom kameran. Alltså det här är jag aldrig varit med på. Nej, men ibland är YouTube-livet svårt. Jag är så bekväm. Glad andra advent och välkommen till advent på glänt. Hemma hos mig. Med mig! Linn! Linn Ahlborg gästar oss idag och det är faktiskt sjukt stort för att det här är din första collab. Ja. Någonsin. Alltså jag någonsin. Är skitnervös och det kommer märkas. Jag är väldigt obekväm. Men jag kommer förklara allting för dig. Jag har inte, du vet ingenting. Du anar ingenting. Nej. Ingenting. Nej. Ingenting anar du. Nej. Nej. Jag kom för 20 sekunder sedan. Jag har inte fått veta ett skit. Skitnervös. Och det gör mig livrädd. Men jag tänker vi hoppar rakt in i videon. Så gör vi en liksom bakgrundshistoria på varför vi har dig här och varför vi ska göra det vi gör idag. För att fira andra advent. Är du med? Det låter bra. Men det, alltså, vi ska inte ens... Det här ska bara... Det ska bara vara. Ja, okej. Okay. Tänk om någon tror att jag har tagit på mig den här frivilligt. Och då tar vi oss tillbaka till... Nej, vad har jag sagt? Vad, har jag kommit hit och kollat på mina egna videos? Jag har blivit full någon gång. Ja, det har jag väl blivit. Jag har dock aldrig blivit så här... Men fan att du var ledsen när man är full. För att jag typ fortfarande var full från kvällen innan. Den här kallar jag min bakiskeps. Sen var jag för bakis när jag vaknade också så jag kunde inte äta till frukost. Drick lite hot shots. Och jag måste liksom sluta tro att jag kan göra bra vloggar när jag är svinbakis. För som jag nämnde tidigare så tror jag att jag är stenrik på fyllan. Då var det en söt prick som blev så full att hen bajsade på mitt golv. Även fast jag hade lite dålig energi och var jättebakis. När du festar blir du alltid bakis. Så den här har jag alltså på mig när jag är bakis och så går jag på gatan så här. Så jag kan typ vara allergisk mot alkohol. Jag var ute igår, lite bakis idag. Jag är jättebakis.
Ja, det här var ju fan igår typ. Mm. Så nu förstår ni lite vem din avgård är, tyckte jag. Fan grovt. Ja, det här var inte en bra presentation. Nej, men du är helt otrolig och du gillar att festa och du gillar goda drinkar. Ja, mm. Ja men det stämmer. Det känns som en bra beskrivning. För jag är exakt likadan. Ja. Och där känner jag att vi hittar varandra. Mm. Och där känner jag att vi också kan fira in den här andra advent. Vi ska nämligen göra 3 stycken olika julinspirerade drinkar. Jaha! Ja! Det är därför jag är här! Ja! Ja, men jag köper det. Ja. Ja. Nu är du lite gladare. Det är skitglad. Ja, då kör vi. Mm. Okej, okay. Jag har gjort lite research och hittat 3 olika drinkar som är julinspirerade. Vi ska givetvis göra en hot shot. Mm. Men vi avslutar med det. Mm. Vad börjar vi med då? Vi kan börja med cinnamon kiss. Ooh! Mm-hmm. Har du gjort drinkar innan? Nej, aldrig. Nej, inte jag heller. Alltså, jag vet inte ens vad... Så... Nej. Det här är alltså en... Och det här är en... Ja. Ska vi inte ha krossar is? Eller? Men krossas den inte när man gör så här då? Bartender. Eller vadå, det är väl därför man shakar? Eller vadå? Nej, du kan ju inte krossa is. Jag bara... Är du starkare än is? Ja. Ja, så Alice, det är lite roligt om du är svagare än is. Alltså, det är liksom... Du känner jag inte dum. Vadå, jag? Du är starkare än is. Okej. Okay. Känner inte du någon? Sluta, det är jätteobagligt. Kolla mina händer. Aj. Vad händer nu? Varför blir inte du som det? Min? Ja. Du är såhär immun mot. Du har liksom. Alltså det här är jag bara i. Kolla ditt långfinger. Jag har inte hittats. Hallå. Det här ser jävla bra ut. Som ni märker så kommer vi göra det här med en twist. Vi har alltså elektroder. Vet du vad, elektroder? Ja. Vi får stötar genom hela, alltså... Jag kan inte sträcka på dem. Alltså det här var jätteskönt. Nej, alltså kolla det fingret. Ja men det gör ju liksom inte ont. Alltså nej. Det är ju inte, det förhindrar ju inte alltså rörelseförmågan. Men alltså jag är jättebesviken, det här måste ah. Alltså det är ju bara att man är liksom... Man kan... Yes, sa jag. Men det är såhär, ja, jättekul, men det går ju att kämpa emot det. Jag kan inte. Det här är... Jag kan inte. Jag kommer inte ha skratt för jag kommer bara... Känner mig inte så nervös längre i alla fall. Nej. Vi ska ju såklart göra en hot shot. Ja. Och det roliga är att jag har aldrig gjort en hot shot. Jag har bara köpt hot shots. Skojar du? Nej, jag är helt seriös. Så lär mig, gärna. Nu ska vi börja att göra en drink som heter cinnamon kiss. Ooh. Och då ska vi börja med konjak. Nej men gud, alltså Linn, jag har hur mycket som helst. Då blir det kul när du gör då. Min får liksom bara bli... Vet du vad, vi gör allt tillsammans bara. Vi gör allt tillsammans, okej. Okay. Så om... Så här nervös jag var när jag kom hit. Jaha, det får man... Ta tyst. Fy fan, det luktar verkligen lite sweet. Mm, det kommer bli gott, ska ni se. Nästa har vi 2 teskedar amaretto. Det här är typ gott ju. Men vad är det, mandelikör? Ja, det var ju inte så svårt. Nej, men spiri. Jag spiri ändå, men 2 matskedar citronjuice. 4. Genius. Man ser liksom inte hur mycket jag mår dåligt. 2 teskedar kanelsockerlag. Men jag vill också ha sådär ont, det är inget kul. Ja, Alice, ge dina 2 till. Ja, men det är hennes hud. Men om du tar av en av dina då, får jag med då? Mm. Ta bort båda mina samtidigt. Oj, men oh, hallå, du sa att, va? Ja, men det gjorde du förra gången. Känner du? Ja, det är mer. Men då är det ju meningen att alla ska sitta på en ju. Mm. Då kan ni turas om då. Alla på Linn första drinken, alla på Alice andra drinken. Alla på Linn! Okej, men det här vet jag inte om det är hälsosamt. Hallå? Nu! Där har du. I den här då, eller? Yes! Det här blev mer än... Det var 3 typ. Visst. Kom igen. Så. Ja. Ungefär. Okej. Okay. Easy. Oj, det läcker. Oh, det läcker, det läcker, det läcker. Jag tror att det här kan bli gott. Ja. Mm. Det tror du. Ja. Men här ska jag sitta med de här på eller vad gör vi? Vi skiter i dem. Ja, nu ska jag, om inte du vill prova då. Vill du smaka lite? Eller ska du ta nästa?
skakade. Läckte den eller? Men det är det här med när man gör det här brukar jag inte låta så här. Hur lät det? För jag menar, har man inte is i såna här? Det är is i. Det låter inte bra. Okej, vi har gjort så här, ni vet när man doppar i citronjuice och socker. Åh nej, mina horn. Din gran. Så, nu kan du öppna. Men då brukar bartenders slå den typ. Vadå? Den liksom, så, alltså. Ja. Jag har aldrig sett en bartender så. De gör så. Och sen så, och så svarvar de liksom upp en. Det luktar upp lite jul, eller? Mm. Oj. Någon fick lite mer. Mm, thanks. Frågan är om vi ska dricka eller? Vi måste ju smaka av. Ja, måste vi. Men du sa att det inte var alkohol ju. Eller varför förvirrar du mig? Det är klart att det är alkohol. Jaha. Gjorde du ett helt montage om hur du drack alkohol? Ja. Vi ska garnera den också. Ja. Då ska man tydligen ta apelsin. Och så tror jag man ska lägga den på kanten. Alltså jag har en vän som är bartender. Och han inspirerar mig i dagen. Så! Det är härligt. Min sjönk bara. Jag är så spänd på att se. Ja men det funkar ju väl. Hallå? Du okej? Okay? Men ja, ja. Du har ett till försök. Varför äta fler? Ja. Ja men då så. Vad är det nu? Man dricker det. Skala, jag är jättenervös. Jag kan bli hur som helst. Ja, vi ska inte svepa den eller? Nej, absolut inte. Nej. Inte hemma hos mig. Skål. Glad andra advent. Ja. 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 Det är ju kanel någonting. Äpple nästan. Känner du? Alltså, du har gjort drinkarna själv. Det är liksom literally receptet här. Nu ska vi köra någonting som heter Cranberry Sidecar. Varför då? Jag vet inte. Vad det betyder, I don't know. Men vi ska göra det i alla fall. Så. Nu är vi varma i kläderna då. Ja. Men alltså cranberry, vad fan är det då? Cranberry. Mm. Gillar du det? Jag vet inte, jag tror det. Har du det eller? Mm. I vadå? Låter gott. Mm. Vad fan äter man tranbär? Ja, det är det jag menar, man äter ju aldrig tranbär. Men tranbärsdricka. Inte? Är det man dricker när man har urinvägsinfektion? Ja, jättebra för tranbär. Ja. Aha. Du börjar med 8 centiliter konjak. Är det här då 8? 8. Ja, det är klart det är 8. Come on in, come on up, come on over. For the merriest time of year. Jo, men så jag har blivit en finsmakare. Ja, nej det är inte jag. Jag gillar inte ens vinen. Alltså varken rött eller vitt. Vad tycker du om? Bubbel. Förstås. Alltså inte det här. Inte det. Nej men det här är ju nytt för mig. Alltså det är ju jättebra. Mm. Vi ska ha 4 centiliter. So let us have a swinging Christmas. Just like 1, 2, 3. Grumpligt. Vet du vad? Jag tror jag kan rädda upp det här. Ja, mitt favoritpint. Jag funderar på om jag bara ska ta den av dig. Det är ansvaret. Ah, ja. Oj. Eller du kan få sätta på de där tomtarna. Det är lite lättare att sätta på dem. Ja, ah, tack. Det var inte det. Nej. Jo, så! Hur bra? Så bra. Nej. De här också ger det. Jag tänker det. Det kanske är helt galet. Min var ju fin, kan vi ändå. Ja, alltså, ingen skål eller så. Skål. Ja. Jag har andra vän. Ja. Tack. Eller något. Tack. Den är bara din. Man grattar ingen annan, absolut. Jag har polka grisugrar eller? Mm. Skål. Skål. Oh! Den var stark. Oj. Wow. Äcklig. Jag tror ju det är fel. Mm. Det kan inte vara så här mycket sprit. Nej. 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 Här hade vi förberett massa. Videon ser ut alltså helt ärlig. Här hade jag förberett massa härliga olika varianter. Så ser det ut som piss. Ja, nu kommer vi till höjdpunkten den här dagen. Idag. För idag.
för den här avsnittet. För det här avsnittet. Mm. Nu kommer vi till Lins favorit. Gör vi? Mm. Ja. Det är dags för jul hotshots. Uff. Men vadå jul? Ska vi berätta om din relation till hotshots? Ja, men det kan vi göra. Mm. Men jag kan ju börja med att säga att jag har aldrig gjort en egen hotshot. Utan jag har bara druckit x antal. Exakt så. Men skulle det här vara något annorlunda recept då, eller? Ja. Juligt. Juligt. En julig hotshot. Mm. Och det har jag aldrig druckit. Nej, jag har det. Vet du de här glasen? De ser du att de har använts, vet varför? De här har Philip Wong snott hem från klubben. De är rena, men de är från klubben. Och de tog han för att souvenir bara liksom. Ja. Han gör sånt. Ja, jag förstår. Glögg, Galliano och grädde. Glögg. Och vi har glögg här. Så då är det alltså glögg istället för kaffe. Just det. Vill vi ha en 2, 4, 6 eller 8? Vad är det man börjar med? Jag vet inte, jag har aldrig gjort det. Men snälla. Det här är jättepinsamt. Nej, men du vet ju hur de ser ut. Ja. Är det men de... Är Galliano längst ner eller är den mittan? Det är väl kaffe sen gult. Är det? Sen gult. Det här måste jag veta. Men det är så... Jag tror Galliano längst ner. Men nej. Jo, jag tror det. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Vänta, hur mycket bettar du? Nej. Att du inte skäms. Men jag har en bild här. Man får göra lite som man vill. Ja, nej. Ja. Kaffe. Det här är något som... Exakt. Men kolla på fler bilder då. Du tog ju bara fram den bilden som du hade rätt på. Vad menar du? Jag har ju mest rätt. Det kan du erkänna. Vi har varsin. Men jag har inte hittat den enda som ser ut som vi trodde. Ja, skitsamma. Men alltså glögg, vad är det? Ja, det är ju inte så gott. Nej. Eller tycker du det? Nej. Det här har man typ russin i. Mm. Men det är det receptet. Antingen kör vi kaffe. Och kan kanel på typ. Eller så provar vi. Eller så provar vi. Ja, nu gör vi det. Vill du börja med Galliano då? Var det det hon skulle göra? Ja. Okej. Stopp. Egentligen ska man ha en sked i nu så att man häller på skeden. Just, så den... just. Då ska man tydligen bara... Nej, det där blev inte bra. Nej, det gjorde det inte. Men hur gör man så att det inte skär sig då? Nu får jag prova. Mm. Målet är att den inte ska skära sig. Men varför tror jag att det här ska bli bra? Ja. Så är det liksom, nej. Jo, nej, man måste ju ha något så, alltså, ja. Nej, det är det jag menar. Det är långsamt för då kommer det lagra sig. Oj, vad det lagrar sig. Så himla fina lager här. Men skitsamma, den smakar ju ändå likadant. Eller? Allt blandas ändå. Ah, det här är inget problem som jag hade tänkt. Vad menar du? Jag hade tänkt en härlig röd-rosa drink. Kolla, då har vi två kiss. En julis. Kissdrink och en liksom. Bajs. Lim! Och det här var din första collab. Det var mina första drinkar också. Har du någon favoritjulminne då? Något favoritjulminne? Mm. Det här såklart. Älskling. Allt för att komma iväg här lite tidigare. Nej, men vadå? Vi kan väl inte ge upp de här än, eller? Nej, du är på att dricka dem alltså. Ja, ja. Jag tror att de här är så jävla starka i det. Okej. Okay. Alltså jag kan inte tänka mig att äckligare faktiskt. Om jag ska vara ärlig, jag gillar inte ens grädde. Ja, nu ska jag lägga ut på de här hotshotsen på min Insta-story. Tagga mig själv. God jul! Ja, men då så. Vad säger vi så vi är glad andra advent. Glad andra advent. Det här gör vi bara för er. Favoritjordmille, hade du då? Gör allt för att inte dricka. Nej men det har jag inte. Nej. Nu dricker vi den här, ja. Okej. Ska vi ta hela eller? Det vet jag fan Lil. Men jag kan ju bara, jag har aldrig druckit en halv shot i hela mitt liv faktiskt. Okej. Nej, skål. Nej men alltså det här var bara grädde. Jag fick liksom inte ens någon vätska. Vilken grädde la du på? Ja men det är inte det, det är ju hur Lukas har skummat. Det är aldrig mitt fel. Men det kom liksom bara en... Man får väl skibla den. Åh gud vad starkt det var. Måste man prova igen eller? Ja men du måste ju få lite sprit. Woo! När till och med man ska shotta och det går fel liksom. Ja. Skål då. Glad andra advent. Skål. Ja. Såhär spola tillbaka, jag hoppar. Du gav mig inget tillbaka. Men nu, på riktigt då. Du får ju inte hålla på, okej? Nej. Hej. Tack så mycket för att du kom. Fick komma. Vad fan har vi gjort? Syftet med den här videon var att visa er inspirerande, juliga, härliga juldrinksrecept. Vad det blev.
Men ibland, alltså man kan inte vara perfekt alltid. Nej. Nej. Oj, den brann i min mage. Mm, det brinner fortfarande. Ja. Men med det så vill vi önska er återigen glad, glad andra advent. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera så ses vi nästa advent. God jul! God jul! Snart! Oj, just det. Glad andra advent! Vi var precis på väg ut till sin Uber. Jag hoppas att jag har en julklapp till dig. Rätt. Med ett julrim. Va? Ja! Ja. Nej, ja! God jul, Lin. Behändig och bättre än en dunk. Skruva av korken och ta en klunk. Okej. Okay. Och släpper du den. Okej. Okay. Nej. Jo. Är den plunta? Ja. Åh! Nej. Nej, men se. Se så bra. Tack så jättemycket. Men alltså, allvarligt då. Den här kommer jag använda. Ja. Wow.